Hallo, welkom na. Välkommen till en helt ny video här. Hur är det läget? Jag funderar på att prata med dig lite idag om lite allvarligt, tänkte jag. Jag har... lite planer på om ni vill se om jag ska göra lite mer video om smide. Ja, jag har inte långt med frågan lite. Om ni vill se att jag gör mer smidesvideo. Men då berättar jag kanske lite mer invecklat i vad jag gör till exempel. Klipper lite. Men laddat ner program till den nya kameran. Så redigerar via det. Ja, så att ja. 10, 11 minus 20, fy fan, det är 18,5. Helvete. Så vill ni gärna se att jag gör mer videor med smide. Men att jag ändå förklarar lite nu. Jag har gått igenom alla mina andra videor jag gjorde. Och de har fan inte jag berättat något i som jag skulle ha gjort. Men det är... Alltså det är svårt att koncentrera sig på två saker när man smider. Det går in i en helt annan värld till exempel. Så att... ja... Och idag ska jag åka buss också. Det blir också roligt. Med det där förbannade jävla fina munskyddet. Så det blir väl typ sådär. Jävlar vad inzoomad det blir. Ja, att ja. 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 Han är 6 på morgonen så att... Så jag är lite blå. Jag har inte sovit natt så att jag är trött. Ja, men ja, det var väl det i denna video. Om ni verkligen vill se det här, det skriv det i kommentarerna. Kanske tumma upp så vi ska säga så här att får jag 5 kommentarer av att ni vill se att jag visar vad jag kan om smide och om lite skit så. Så skriv det i kommentarerna och sen ge mig. Jag vill sätta en mål på tummar. På 3 dagar vill jag ha 4 likes. Och på denna video då. Och sen. Vill jag gärna ha 4 kommentarer att ni vill se lite. Då kommer jag göra en smidesvideo där ni får hänga med lite i småklipp. Och nu så vill ni se vad jag gör till exempel. Vi säger ett knivblad. Då filmar jag före jag gör det. Kanske mitt emellan. Och i efter kanske så. Så ni vet sig lite hur jag gör. Sen förklarar jag vad jag gör. Och hejsan hoppsan för alla. Ni kommer ner med i en annan video. Så att. Så glöm verkligen inte. Tumma upp. Och gilla. Och ja, gilla och kommentera det. Så hörs vi. Hej.